Hundens bästa vän har vi valt att kalla vårt tema. Men man kan ju undra om människan är hundens bästa vän. I alla fall idag så ska vi prata om alla övergivna hundar. Det är så att polisen ibland får samtal där de hör ljud från hus eller lägenheter, går in och hittar förfärliga Eh, saker, nämligen valpar eller hundar som ligger övergivna. Man vet inte hur länge de har varit där. Och ingen, här har vi några exempel på det. Eh, det var, kan vara 24 hundar i en lägenhet. och eh, De har varken fått mat eller vatten och är oerhört vanfötta. Här ser vi en katt som har lämnats och som man fångar. Och då finns det ett ställe i Stockholm som heter Hundstallarna, –som heter tar hand om övergivna hundar. Och många av dem behöver ju en matte. Men vi ska börja och prata med Anna Anna Beyer, välkommen hit. Och vid dina fötter här så ligger en riktigt praktexemplar av en hund <laughs> nämligen Chester. Ja, Hej, Chester! Han hörde direkt att ja, jag pratade jag. om honom. Ja. Och Chester är en sån hund som var precis som de här. Precis. Han låg i en bur ihop med, ja. som valp. Va? Ja, han hittades när han var åtta månader. då gjorde man en kontroll hos en person och hittade ett antal hundar i, i hemmet. Eh, Chester befann sig då i en bur. Eh, man vet inte hur länge han hade varit där. Hundarna var lämnade. Hela gänget blev omhändertagna mm. av polisen. Och då hamnar de så småningom hos er. Ja. Och vad händer på hundställarna? För det är en ideell... Är det en ideell förening. Hundstallet, jag, ja, jag hundstallet, säger fel. Ja, hundstallet. är ja. Vi är en ideell förening. Och vi jobbar ju då för att omplacera de här hundarna ja. och se till att de får nya hem. Det är som ett barn hemma ja, fast med så. hundar. Ja. Och då undrar man ju, man vet ju då ingenting om vad Chester till exempel vi har vet, varit nej. med om. Vi vet ju inte de första åtta månaderna i hans liv. Nej. Vilket är... Såklart, det är alltid en fördel att han var ung, mm -hmm. skulle jag säga. För att det hände ju att vi som är personal på hundstallet fastnar för vissa hundar. Och så fort jag såg Chester så kände jag att det där kanske är min hund. Det kanske känns det fel, man måste ju hålla lite distans så ja, man inte blir man. kär i alla det de här bli, Ja, man får ju, precis. Mm. Men ibland så kan man inte hålla mm. sig. Så Chester var en sån. Mm. Och då var han åtta månader ja. som valp och hamnade hos dig. Ja. Och Chester, vad är det för sorten den här? Chester är, väldigt... är en Doggo Argentino. Så att det är en, en renrasig ren hund. hund. Vi fick till och med med stamtavla. Så att, ja. Vad kan du se i hans beteende och när det gäller att han kanske har varit med om obehagliga saker? Det vet man inte. Nej, alltså, han är lite annorlunda. Aha. Det här är en lite annorlunda hund. Han, han har ju vissa grejer. Så här, plötsligt kan han ställa sig så här och tugga i luften. Och så här. Man vet inte riktigt vad han vill. Mm. Jag tänker att det, ibland tänker jag att det kanske är ett sätt som han lärde sig att uttrycka sina sin energi, för det här är ju en hund som har mycket energi. Han och frustration ju, ja, han måste vara när han var precis, inlåst, och varit inlåst. Eller? Vad hände med eh, syskonen då? Eh, vi, de är placerade och pappan fick vi in också. Mm. Och han eh, blev också placerad till slut. Och det har vi, gått bra? Det har gått bra. Mm. För, för det är det man undrar om de kan vara aggressiva, om de är så att de har tappat helt tillit till Det händer till att vi får in hundar som, som psykiskt har tagit väldigt mycket skada av den typen av, av liv. Eh, Avliver man dem då? Det händer att vi tar bort hundar på Hundstallet. Det är inte så ofta. Jag tycker Vi kan hjälpa de flesta mm -hmm. men vi kan inte släppa ut någon i samhället som dels mår väldigt psykiskt dåligt Eller är... Farlig. Ja, man får mm. väl se det så att vi måste ta ansvar för vad vi släpper ut, men det allra mesta. Vi har några otäcka bilder mm. som vi ska varna för hur vanvårdad en hund kan vara. Det här är en hund som har stor päls. Du får berätta Anna vad du mm. ser. Man kan knappt se vad man ser här. Det där är en tass. Det är en cocker eh, som heter Chili. Hon hade inte varit utanför lägenheten på minst ett år. Pälsvård hade väl inte hänt heller på väldigt så den länge. Så ser är tovarpäls? Ja, för de växer ju på en kockerspanjel hela tiden och man ser i de där bilderna så ser man lite klor mm. som liksom har lossnat Och för till slut gör de ju det. Mm. Det där är det värsta vi har sett vad det gäller päls, för hon var så där över hela kroppen. Och vi har en annan bild till som är på samma hund där mm. man ser lite mer ja, av hur det... Kunde ni få ut det där? Hon fick åka direkt till veterinären och bli, bli nedsövd så de kunde röka rent. Och så fick det växa ut ja, nytt? så det har fått växa ut på nytt. Jag ja. I Chile är Chile en sån som har fått ett hem? Ja, det mm. har hon. Hon flyttade till ett par ganska så snabbt efter att hon var Världens gulligaste hund. Och Ni vet <laughs> ingenting om hur länge hon hade varit ensam? Var Ett vidgiven. år pratas det om. Hon ja. var inte ensam. Det fanns en ägare med som kanske inte riktigt förstod att nu har det gått överstyr. Mm. Det kan också hända. Det är ganska vanligt att vi får in hundar med mycket päls. Såna problem. med, med problem vad, vad, vad Har du exempel på andra såna här historier? Ibland är det ju människor som åker in på sjukhus. Mm som kanske är psykiskt sjuka, mm. eller sjuka av anledning och lämnar hunden bara. Mm. De kanske inte har någon som kan ta hand om hunden. heller. Och då, kommer ju den till, då är det först polisens sak att ta hand om hunden och se till att den kommer till oss. Mm. Eh, och sen så får ju, ofta så får ju de, man, åker man in på sjukhus så blir man ju inte automatiskt av med sin hund utan den kan man ju komma och hämta ut sen när, läns, ja, när länsstyrelsen har beslutat om det. Det går alltid till länsstyrelsen. Kollar man måste... upp då att det här är en bra ägare? till hunden, eller Det vad? gör man. Det skulle jag säga att polisen mm. och länsstyrelsen jobbar mm. mycket med. Ni jobbar ju eh, i den här i stiftelsen. Mm. Och det drivs ju med ideella krafter ja. väldigt mycket. Och då undrar jag, hur många hundar är det som rör sig där inne? Just nu har vi 3500 hundar inskrivna oh ja. hos oss. Vad är det vanligaste skälet till att de hamnar där? Hittehundar skulle jag säga. Det som betyder att det de har inte... sprungit bort. Eller mm. att man har släppt ut dem. Det är väl, vi, skulle säga så här, vi har sett en trend att våra hittehundar de senaste åren har blivit mer och mer sjuka. Vilket är lite oroande att när vi får in en hund så har den redan en defekt. eller en sjukdom som vi vi måste åtgärda innan vi kan omplacera. Menar du att man har släppt ut den ja, för att den är sjuk? Det låter som att det, det kan bli dyrt. eller lite så. Det, det är en trend som vi ser, vilket är jättesorgligt och jättetråkigt. Och det har vi pratat om här, att veterinärskostnaderna mm. har skjutit i höjden. Mm. Ja. Och Det är dyrt idag, mm, är dyrt. Man kanske får höra att det kostar... Flera... Tusen ja. eller till och med upp till ja. var det någon som tusen. Vi kan titta på en hund som är misskött i tänderna. här. Och Just det där, det där får... är jättevanligt ja. att vi får in. Ah. Eh, hundar som vi måste då munsanera vi gör ju det, de måste ju åtgärdas vi skulle aldrig placera en hund om den såg ut så här Nej. så att det ser vi ju till och ordnar att ordna att den får fina tänder mm. det där är en lite äldre hund som också har flyttat idag har det jättebra men mm. han såg men det, förskräcklig det, ut men det kan kosta alltså flera tusen att eh, ta bort tandsten Minst. och ja. rensa hund och det har vissa människor inte råd med Nej, det kan vara så. Eller det kan, sen kan det ligga liksom, vi har ju fått in hundar som har bakomliggande sjukdomar som vi inte märker först. Som kommer sen att det är konstiga sjukdomar som vi måste hjälpa den nya ägaren med då. Du, man, det är ju inte ovanligt att man ser missbrukare med stora hundar, ibland kamphundar. Mm. Är det hundar som ni också får in som de inte klarar att ta hand om? Det är svårt att säga. Ofta träffar vi inte den ägaren. Om vi får in en hund så kanske vi inte alltid träffar ägaren. Som finns bakom. Så det är svårt att säga vad hunden riktigt har levt i för typ av liv. Men Ibland det händer att vi får in någon som kanske har tagit en överdos och, mm. och för, ja, däckat på stan, då kommer hunden till oss. Och så får de polis och länsstyrelse besluta om han ska få tillbaka hunden eller inte. Nu talar man ju så mycket om när man får en valp och så vidare, hur viktigt det är med anknytning och att den skapar tillit mm. och sådär. De här hundarna har ju verkligen fått känna på mm. att de kanske inte alls vågar lita på människor. Ja. Det kan, det kan vi se ganska tydligt i vissa hundar. Att Vi har, får in individer som inte litar på oss. överhuvudtaget. Det tar lite tid. Men det, det är ju, går det att ja, åtgärda det? ändå? Väldigt ofta går det. Det brukar vi få jobba väldigt hårt med. Men Aj, framförallt, ja, ja, även Det viktigaste, skulle jag säga, som, vi, det som jag tror hjälper många av hundarna hos oss är att de får tiden att landa hos oss. Vi ställer inga krav på dem. Och sen när det väl börjar bli dags så kanske börja Träna med dem och så. Så är vi mer intresserade av att låta hunden få vara hund när de är på hundstallet. Jobba kanske bort de värsta beteendena om de har något sånt. Men annars så är det liksom lite som en fristad. Vi man, man tittar, man tittar mer på beteenden än mm. hundträning. Låta en hund vara hund, vad menar du med det? Gå ut och ha roligt i skogen skulle ja, jag säga. och Det är ett och sätt att få en bra relation och göra mm. roliga saker ihop. Eh, Chihuahuor och såna här små hundar jag vet att ni har fått in där för mig, så på något sätt tror jag att det är ja, ett djur. Ja, precis. Och inte förstår att det behövs lika mycket. Nej, det är ganska vanligt. Chihuahuor och här som kommer in och som man kanske inte har man kanske har köpt, ändå, eller mindre hundar överhuvudtaget, har ju ofta hos oss mycket problem med att blir hanterade. Att man inte kan klippa klor, de blir arga, de vill bitas och det är mycket sånt. För att man kanske har köpt den för man tror att det är lite lätt. Men mm. det är det inte. Det är lika viktigt med dem att mm. man jobbar på samma sätt som man gör med en stor hund. Och då måste man skapa det här beteendet. Man måste att... ha en relation med sin hund. Mm, mm. Mm. Ja, det är många som skaffar en hund tror jag för att det ser roligt ut när mm. man ser andra valpar mm. och hundar. Ja. Och sen förstår man inte mycket jobb som ligger Nej, bakom. Nej, det är väldigt mycket jobb bakom både stora och små. Det tror jag man. Du var ju fördelen ha? att köpa en, en större hund som ni, ni söker ju hem eller betalar man för det första. Vi ska prata ja, mer om hundar. Ja, man betalar en adoptionskostnad. Ja. det är inte så mycket att alla dem, om. men för att man ändå ska Ja, äh, man, känna att liksom det är ett att, värde på hunden. Ja, det är ett värde på hunden någonting, så ska, någonting ska de ju kosta. Men du känner att ni kan se det här är inte är lämpligt för en barnfamilj. Mm. Det här är en hund som är lämplig för det och det eller olämplig Ja, jag känner att vi är rätt duktiga på att se. Sen ska jag säga att vi, är, vi chansar aldrig. Utan får vi in en hund som vi inte... Hade Kjestek till exempel kommit in eh, som vuxen och jag inte hade vetat någonting om honom och jag inte skulle ha honom så hade jag inte placerat honom i en barnfamilj. För att jag vet inte vad han har för, för, för bakgrund. Men du har inte sett någonting med förhållande till barn? Men nej, du vet nej. inte? Nej. nej, när vi nej. inte vet så är vi väldigt försiktiga. Mm. Det handlar mycket om barnen i familjen också, men vi får väldigt mycket frågor om det här. Varför kan inte den bo med barn och varför kan den inte? Och det kan handla om att dels att vi inte chansar, men också att vi ser beteenden hos en hund som vi känner att den behöver kanske lugn och ro på ett annat mm. sätt. Eller så behöver den bara bo i en barnfri familj för att mm. vi inte riktigt hundrar på att den inte mm. skulle göra något. Men du, jag tänker också på jourhem har ni också. Mm. Att man kan prova om man passar med hunden, är det så? Ja, alltså... Det är så här, när man tar en hund från oss så får man ta den på prov. Mm. Eh, så man får prova hunden i en vecka ungefär och se att det funkar någorlunda i livet och se att det finns i alla fall, en möjlighet att det här ska gå vidare. Man, det går aldrig att säga att det är någon placeringshund på en vecka att den blir perfekt utan mer att, att man ser att det finns något att jobba på. Mm. Eh, så att vi, vi, då får man en provperiod innan man köper hunden. Mm. Mm. Sen har vi jourhem också. Det mm. behöver vi verkligen flera av. också sådana mm. som kommer och hjälper oss, hämtar hem en hund som inte klarar stallmiljön. för mm. den är ju speciell. Ja, Det är många hundar ja. där. Du, eh, han är lite så, mer osäker med hundar än med människor. Det ja. man tydligt här. Ja. Så vi ska ta ut Chester. Det var väldigt trevligt att träffa ja. dig. Ja, ja, Jättefin ja, är key. Och så ska vi prata mer mm. om hundar som man... Som faktiskt, vad ska man säga, till salu. Som eller? behöver leta nya hem. Leta nya hem mm. faktiskt. Ni ska få träffa ja. 200 som letar nya hem.